Fy fan vad jävla gött det här var. Vad fan? Vad var det för någonting? Vad var det du sa? Tacos? Tacos. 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 Ja, det var gott och det var fiffigt. Nu gjorde jag på, ja, 25 kilo älgfärs. Så. Och sen blandade jag alla jävla ingredienser. Jalapenos, isborgsallad och de här tråkiga nakochipsen. Men det var en jävla fin tradition det här. Fredagar och tacos. Vad ska vi göra resten av köttfärsen då? Nej, inte vet jag. Ska vi gå in i vinrummet och kolla på någon film då? Mycket, det var ju din idé det, ja. Ska vi titta på Beck? Kommissarie Beck? Kommissarie Beck? Vad är det för skit? Det är en film. Den går på fyran ikväll. Vet i alla fall vem som är mördaren. Det är han i slutet det, som han är så jävla grinig och sur på. Nej, du. Jävla kännyman. Jag hittar en sån jävla grön jävla film på marknaden nu. Vad är det för film då? Byggare Bob. Vad handlar det om? Håll käften, titta, nu kommer grävskopan Skopis. Och det är han, vet du, han brukar jämt komma tillsammans med ångvälten Rullan. Försök med det där, Rulle. Byggare Bob kommer inte släppa in dig på det området som du håller på. Jävla jordskalle. Men jag... titta! Det är ju cement blandad menta. Hon är snäll, hon är bra. Hon är, ja, hon känner ju Maja. Som byggare Bob är lite jalur i. Ja, lite små. Han har flörtat så in i helvete. Men jag har sett den så många gånger. Jag kan ju gå bara till hundan i köket. Va? Jag går till hundan i köket. Ja, det är ju. Nej! Lyftkran! Är det granis? Ja, Nyman! Det här ska du se. Jag får spola sen. Jag får spola bakåt. Det, kranisen är på vägen. Ja, för fan har väl övertal annan då? Bob. Ja, du. Jävla bra kaffe. Ta en skvätt till, ja. Ja, det får jag göra. Jag ska stoppa mig då.